The remains of humanity transcended, becoming something else, something more. Thank you.
Det är måndag idag. En minut försenad, David. Ja, jag vet. Vad är det här? Det har varit lite stressigt här. Vad händer? Tidsomställning och småbarn, ingen bra... Just det, kombo. Ingen bra kombi. Nej, inte för vuxna heller för den delen. Vi klarar inte att själv... Hitta på att ställa om klockan. Jag skulle inte sluta med ställa om klockan, tänkte jag säga. Det tycker jag. Ska jag försöka vara lite social idag, Emily, och säga hej till folk? Ja, det tycker jag. Höj ljudet på oss eller på musiken i frågan. Förmodligen på oss, det brukar vara på oss. Det var många som säger god kväll, David. Ja, jättemånga. Ska jag börja eller? Ja. Höj ljudet. Mycket samma ser jag här uppe. Golle och Andreas Hag har vi såklart med oss ikväll. Som vi kommer till. Simon Unhed och Cass, god kväll. Andreas, tjenare. Per Lövnord, Jakob Novik, Gustav Molin. Nej, vad är nu detta? En kanal där jag ska spela spel. Se dagens ungdomar. Hej Robin Börjesson. Hej alla gaminggranna diggare, säger han här också. Cecilia Mörk, tjenare. Hej Pallen. Erik Edqvist, Orbadellik. Mycket trevligt Kina. Folk idag. Alla är så trevliga att säga hej. Hola, qué tal? Måndagsstream igen. God kväll Simon, god kväll Kalle Nokos. Lunian, hallå, Rimfrosten är med från början. Herregud. Robin Börjesson, tjenare. Soar har vi med oss också. Och Spacemaker såklart. Robin Skog, vart var du och läste? Ja, jag började längst ner. Så jag, Andreas Nilsson har vi med oss också. Jag ställde nog till det för din. Ja, och Game Din och Jimmy Bengtsson. Hej Emilia Sama. Isaksson, på hela streamen cirka 50% lägre än andra videos. Vad sa du? Jag vet inte, på hela streamen cirka 5% lägre än andra videos. Innan. kanske views, jag vet inte. Hej Simon, det kanske du sa David. Kalle Nokos, greetings, fobla, tjenare. Dorsi, hola. Jag har med så många spanjorer här ikväll. Ja, verkar som det. Spanska. Ja. Hör knappt er. Varför säger folk det för? Hör ni inte oss? Det ska ni göra. Det brukar ni göra. Snart påsk och gaminggrannar. Jajamän. På lördag smäller det, David. Ja, det är fan sjukt. Påskstreamen. Från klockan 20.00 till 23 har vi en hel kväll tillsammans. Härligt, härligt. Mm, det ska bli skitkul. God kväll Henrik Ahlström. Kommer ni upp och sitta kväll påskafton? Jajamensan, som vi precis sa där. Ja. Och det är för sagt, det är nu på lördag alltså. Ja, exakt. Helt galet. Men det kommer också göra att vi ställer in streamen nästa måndag. Nästa måndag, precis. Ja, så vi får lite ledigt på annan dag också. Precis, så passa på att njuta den här måndagen. Ja. Johan Rudberg, tjenare. Gustav Molin, förmodligen blir normaltidsomställningen i oktober den sista vi gör om allt går in i planerna. We hope for that. Ingvar Reddit, tjosan. Anders Eriksson kommer in och säger hej, vi måste återgå till att jaga monster i Monster Hunter Rise. Ja just det, nya Monster Hunter. Ja. Just ja. Mm. Det är väldigt lågt ljud på sig, högre. Säger folk. Högre. Men jag kan inte, jag har typ exakt samma inställning jag alltid har. Så jag vet inte vad som är David? Jag vet inte vad som skulle klara. Jag ska bara tänka vad som skulle klara. Vi flyttar fram micken här lite om det kan. Har vi för högt kanske ljud från spelet kanske? Så kan det vara. Vi sänker ljudet från spelet. Jag kan tyvärr inte göra så mycket. Vi har typ allting här precis som det brukar vara. Ja, vi brukar, musiken är lite hög jämfört med ert ljud. Jaha, okej, men det kanske var där då. Nu har vi sänkt musiken lite. Ja, Lunian, vi hör bra. Lunian kan man alltid lita på. Ja, vilket spel idag? Ja, idag ska vi spela Cosmocrats. Mm. Eller Cosmocrats, säger man. Ett spel som har funnits till Steam ett tag. Och det har varit vi tipsade om det av spelskaparen. Så de kommer även vara med här nu då. Jag vet inte om Andreas Hag är redan med. Jojomensan. Men hur som helst, det här spelet släpptes då till Switch förra veckan. Ja. Till och med torsdag fredags. Ja, tror ganska nyss. Några dagar sedan helt enkelt. Så vi har då fått en kod av Andreas. Som har varit med och gjort spelet. Jag kommer inte ihåg om det var han. Det var väl bara han och några fåtal till. Ja, ni är väl ganska få. Jag tror Andreas där. Där är han ju, yes. Som finns med oss i chatten om det är någonting ni funderar över eller liknande. Men berätta gärna lite Andreas. Vilka är ni som har gjort spelet? Hur länge har ni gjort lite basic fakta? Jag och Emily har inte hunnit läsa på så mycket. Nej, som vanligt. Som vanligt. Skriv lite, Andreas, som vi kan läsa upp. Och så fortsätter vi säga hej till lite folk. Grusove har vi med oss. Och Gustav Forssell. Nu låter det klart godkänt.
Emi Kasama, det är knappt man behöver ställa om klockan alls på grund av all teknik som gör det åt den. Till och med Nintendo Switch gör det. Ja, just det. Vi faktiskt har ju ganska många manuella klockor i vårt hem, inser vi. Det kanske är lite omodernt att ha den nu för tiden, men vi har ju nästan en klocka i varje rum. Ja, faktiskt. Det är bara något som jag har haft sedan jag var liten, så det bara känns så här, en klocka i varje rum. Bara, gör du den, tänker jag. Ja, tack Aimdin. Tack för att du påminner. Grattis på födelsedagen, GG. Ja, just det, igår. Ja, 28 mars, igår söndag fyllde vi 11 år. Det var ju ett helt år sedan alltså vi lanserade vår gaming-anavis, David. Ja, just det. Och det finns fortfarande några kvar. Och det var ju också då vi fick tyvärr inte sälja den live på Retromania. Väldigt tråkigt. Kan det ha varit VHS som startade corona? För det var ju precis samma. Ja. Samma veva. Ni kör ju alltid för låg mic-level. Höj! Ja, det är på max just nu. Jag kan inte göra så mycket mer om inte jag missar en inställning. Hej, Mr. Enkeltube. När kommer videon om GameCube-adaptern? Den kommer den här veckan, eller då? Jag har haft lite tekniskt strul med datorn, men äntligen igår fick jag allting. Jag var tvungen att avinstallera hela filmredigeringsprogrammet och installera om det med allt som det här hör till. Men igår fick jag filmen klar. Då hade jag gjort den 4 gånger. Så men det var ganska frustrerande när du liksom gjorde om den. Gjorde om den igen. Precis, så fick bara filmen igen. Men nu är den klar. Så min tanke är att den kommer upp för er supergrannar och ultragrannar imorgon. Ja, och Patreoner. Och Patreoner, precis. Analog är det finaste man kan ha. Klart man ska ha en klocka på väggen. Ni är retro på klockorna också. Jajamän. Tack så mycket Maria Jansson där för grattis. Vi har ju faktiskt en jättesnygg analog klocka. Ja, den är svår att se. Men den är svår att se. Ja, där! Sonic. Men den tickar ju så jobbigt. Den där klockan. Ja, precis. Den tickar ju så jobbigt. Vad stod det här? Rimfrosten. Hur mår ni grannarna? Är ni lite dagen efter 11-årskalaset? Är det lugnt? Vi kom på att vi fyllde 11 år kvart i 10 igår kväll typ. Så jag bara, shit, vi måste ut med ett inlägg. Klart man måste uppmärksamma årsdagen, födelsedagen. Daniel Nilsson, god kväll. Roligt med måndag igen. Per Lövnor, hoppsan, har man följt er i ett år nu och ett par månader? Ah. Jag tänker att det finns vissa som har följt oss i 11 år. Det är ju helt sjukt. Ja, det är galet faktiskt. Att vi har hållit på 11 år är ganska galet. Det är ganska sjukt. Det är liksom en tredjedel av mitt liv. Vi fick en liten donation här, så se om den funkar. Ja, den liksom hoppade upp förra. Nyligen hittade jag hit så otroligt många avsnitt ni gjort. 10 års filmande att kolla i kapp. Via vilken typ av donationstjänst får ni behålla mest? Swish, YouTube eller Patreon, tror jag det stod någonting där. Vad stod det? Fortsätt med det fantastiska ni gör. Ja, men det spelar ingen roll hur ni supportar oss, tänkte jag säga. Bara vi får support så är vi glada. Ja. Nej, tyvärr har vi inte ätit någon tårta. Nej. Det är ju för taskigt, David. Det har vi ju inte gjort. Nej. Så ni fick panik bak en tjock marsipantårta mitt i natten. Ja, precis. Min favorit är ju Budapest-tårta. Alltså. Mm. Tjenare Torbjörn, Gröt Grusson, hallå. Mm. Tor börjar följa oss efter Tokyo-videosarna. Ja. Jag har faktiskt kollat på lite Tokyo-filmer på YouTube här senaste tiden. Faktiskt. Jag är väldigt sugen på att åka tillbaks. Oja. Faktiskt. Jaha, David, är det dags att dra igång? Ska vi gå, Andreas sa också, har han hunnit svara? Eller sitter han och bara skriver ner novell här nu? Nu är det Wall of Text som kommer snart. Men jag tänkte innan vi gör, ska vi kolla på MXS-låda innan vi kör igång? Ja, just det, det kanske vi kan göra. Vad säger ni, ska vi dra och spela på en gång och sen ha lite mellanmingel? Eller ska vi, vill ni ha lite vad heter det, tårt? Kommer det snart. Eller vill ni ha lite se vad som är med som priser i nästa påskstream? Ni ser lika ungdomlig ut som vanligt. Hur bär ni er åt, undrar Dasse. Ja, det är... Jag vet inte. Oj, det går. Rimfrosten. Tårtbidrag från Rimfrosten. Tack så mycket. Du ser alltid till att vi håller oss mätta och nöjda och belåtna, Rimfrosten. Vad hade vi gjort utan dig? Förmodligen varit några kilo lättare, skulle jag tippa på. Några nya inköp på senaste? Ja, det var lite Mega Drive-spel för ett tag sedan. Låda, säger jag just det. Låda. Nej, men inget sådär direkt. Jag lägger lite lågt med köpen på sistone faktiskt. Men ska vi kika? Vi Gustav får... Macapär har ju varit så himla schysst och donerat en hel låda med göttigheter som vi kan tävla ut till er under påskkvällen. Det är mycket smaskigt här. Jag tror till och med jag fick en present här, David. Ja, du fick ju faktiskt de här. Samlarkort till Äcken. Ja, nu är det bara en lapp framför. Samlarkort till Äcken.
Och det var då alltså Superstars Music Card. Ooh. Från typ 1991 tror jag det var. 91 står det. Vill du öppna eller? Eller känner du? Jag vet inte. Det är alltid svårt att vara den oöppnade samlarbilden från 91. Det är ju... Ja, jag håller nog lite på det. Så fick vi... Så tack, det här kommer ni ha chans att vinna på lördag. Ja. Super Mario Lego. Det är så kul att de har gjort Mario. Känner du på allt Mario? Så här lite ifyllt som man ska fatta att han inte är med. Den här vill jag ju nästan ge till barnen, för det hade de älskat. Alltså. Ballet Bill. Faran, och nu får jag sitta upp och kolla på streamen och ja. Ha chansen att vinna. Och en plush Mario. Ja. Och en gubb Mario. Yes. Och det här har inte jag spelat, men det sägs väl om... Bossmonster, någon sån här kort yes. spel. Och det här tyckte jag var riktigt ball. Ja, en Godzilla. Någon oöppnad Godzilla-monster. Mm. Den här var jag lite nyfiken på, den här boken. Den här boken var cool. Jag kan visa den här först. Mario-manga. Yes. Tack. Classic. Någon, Retrotech, Computers, Consoles and Games. En riktigt god bok. Ja, den har jag faktiskt suttit och bläddrat lite i faktiskt. Asså, jag är nersvettad av dig här innan vinnaren får den. Jag visar den här också då, eller? Ja, den snygga postern. Jag har inte varit med i chatten här. Men du får... Jag har inte heller varit med lite. Det här är alltså, om jag fattar det rätt, en as... Det står en lapp där, kolla. Ja, spårvagnskarta som endast säljs på Macapär. Det är ju alltså en konstnär som har gjort en spårvagnskarta med Super Mario Bros. 3-tema. Ja, jäkligt cool där. Ja, riktigt snygg. Så för den riktiga göteborgaren är väl det här perfekt att ha och hemma. Yes. Nu får vi se vad de skriver i chatten. Ja, vad med den lite. Men tack så jättemycket, Macapär. Ja, Andy One säger vi hej till också. Slänger bort den där. Ja. Då ska vi se. Berätta gärna lite mer om poststreamen, tider och så. Nej, det är ej sarkasm. Jo, men oftast är vi ju lite sarkastiska. Ja, men det är bra. Vi kan ta lite basic info om poststreamen. Ja, nej, men vi kör igång klockan 20.00. Vi tänker att vi slutar 23.00. Mm. Det vet vi alla hur det brukar gå. Mm. Vi dukar upp som vanligt lite påskgöttigheter, så det tycker jag ni där hemma ska göra också. Mm. Lite gott. Mm. Du får äta ägg, jag får äta godis. Ja, jag får inte äta godis. Vi kommer ju att ringa upp som sagt 3 stycken spelsamlare vi tidigare har besökt. Mm. Det är ju Frans Jäger, det är Heidi och det är Macapär. Just eller det, jag måste höra av mig till dem i veckan och räcka lite. Ja, det måste vi göra. Så de kommer vi ringa upp lite löpande under kvällen. Mm. Vi kommer spela Bucky O'Hare när vi hinner det. Vi kommer tävla ut massa priser. Mm. Och bara ha det gött helt enkelt. Ja. Och de där 3 timmarna kommer bara säga swish. Ska vi bara liksom, jag känner på mig att Heidi kan vi fastna hos er, som hennes rum har ju typ evolvat gånger 20 som jag var där sist. Yes. Så ska vi jättekul att få lite updates där. Ja. Fast jag vet jag vill ha mitt i en flytt. Ja. Så där är det, men vi kan säkert få ut något roligt skämt och roliga kuriosa. Ja, ja, och han gör ju fynd hela tiden, så han kan säkert berätta något roligt om dem. Och Mexes är ju mitt uppe i småbarnsåren, tänkte jag säga. Men han kan säkert visa oss något spännande för sin... Ja. Sin samling. Men det är inte nog med angående priser. Du kan ju hämta ditt exemplar 8 bitar där. Mm, mm. Kan vi bara hämta och visa. Vi kommer ju också ha fått ut av spel och sånt. Boken 8 bitar som vi ska tävla ut, som också är signerad av Mr. Björnby himself. Du har ju inte din cover på här. Nej, jag gillar inte covers på såna precis. Böcker. Jag tycker den är mycket snyggare så här. Den är ju riktigt. Den här kommer vi blotta ut, som sagt, signerad av. Jag tror mina är signerad också av. Du bad nog här, för du köpte ju den på en mässa faktiskt. Nej, är den inte där? Jo, där. Jo. Och där till och med, nej, det har klattat av sig. Aj då. Till dig, så autograf från Bjarneby där. Ja, och sen kommer vi också att tävla ut ett presentkort till nostalgibutiken på 300 kronor. Precis. Så här fick vi en donation. Budapest-tårta. Någon blev sugen. Ja, men det här blir ju grymt helt enkelt, blir det. Nu får vi börja på Cosmocrats. Nu tycker jag vi kör igång. Tunga börjar med, är det någon som har spelat Cosmocrats? Ja, precis. Det vill jag veta. Och jag vill gärna, som sagt Andreas, jag vet inte om du hörde min fråga där. Kan du inte berätta lite basic info? Vi måste också säga att Andreas var ju personen vi ringde upp först i början på... förra videon med Wayne. Som alltså gick i samma klass som Waynes son då. Mm. Och han tipsade då, som ni såg videon där, att han har varit med och gjort det här spelet. Och nu sitter vi här och nu är det släppt till Switch. Ja. Hej Gaming Helmer, tjenare.
Nästa challenge för kartkillen. Gör en likadan över Stockholms kollektivtrafik. Kartan var ju cool. Jag bor bara en mil utanför Göteborg, säger Cass. Då är det ju perfekt. Det jag verkligen gillar med det här också. Du ser det så här härliga. Du såg det var chock-tv där i början. Och det är så här äkta så här Windows. Det är riktigt Windows-menyer. Micke Barvestad, tjenare. Markus Tingren, hej, vad gött att se er online igen. Ni hjälper verkligen nu att sätta smile på läpparna under dessa virustider. Stort tack till er, riktiga hjältar. Tack så jättemycket, Markus. Kommer ni ringa Spacemaker? Nej, det kommer vi nog inte göra. Spacemaker brukar ju dock skicka lite klipp på någon härmar skurt till oss. Kanske han gör. Vi kör någon normal början. Jag har den med blå framsida. Är denna uppgraderad version? Nej, alltså det sitter ju sån där pappcover som David har tagit bort. Den ser ju så här ut under covern, Paulen, om du tar bort den. Påskstreams hype. Nu får vi vara med lite. Det är lite story här emellan. Det här kan man säga att stories, det lilla jag fattat. Jag har bara testat någon minut i tutorial. Det är lite story kombinerat med pussel emellan, typ. Och sen mer än handlingen vet jag inte. Jättehärlig musik tycker jag. Jag hoppas att ni hör lite spelmusik här också. Och det är väl Andreas som har varit med och gjort musik. Det har Andreas skrivit ämne längst ner. Ja, precis. Vi ska se. Joda, här är min wall of text. Vi ska se. Han har skrivit tre min vän Karl och jag växte upp tillsammans och försökte göra spel i slutet av 80-talet. Aha. Vi tittade även mycket på film och spelade spel. Efter skolan tappade vi lite kontakten, men när jag såg Karls namn i eftertexterna till spelet Brothers A Tale of Two Sons så kontaktade jag honom. Det är väl, vad heter han, Fares spel, va? Tjenare, Marcus Hofsten, säger jag emellan här. Han hade blivit spelutvecklare och jag hade blivit musiker, så då bestämde vi att vi gör musiken till hans första egna spel. Hej Nisse Hultan däremellan också. Teamet är bara han plus lite inlånande miljö, 3D-designers och så vidare, och jag som gör musiken. Det är sjukt imponerande, det är så få som har gjort det. Sedan har spelet växt från att vara ett pusselspel till en 80-tals doftande rymdsaga med massa humor och branching storylines och 17 olika slut. Det kom in en publisher, en budget och röstskådespelare bland andra Bill Nighy, som ju är världens bästa berättarröst. Så det har varit jättekul att göra spelet, särskilt att bolla idéer hur musiken ska vara med och berätta story. Kamrat. Du hör inte så mycket, Emily. Nej, jag har inte. Så här skön, är det ryska? Kamrat. Ryska, ja precis. Det är väldigt mycket referenser till filmer och spel vi konsumerade som barn, såsom Terminator, Alien, aha, Flash Gordon, War Games, Rocky 4. Och det här styrs av sig själv just nu då, det är inte jag som styr. Ah, okej. Okay. Jag gillar grafikstilen. Så här lite så här, vad heter det? Cell-shaded, eller heter det? När det är lite så här Wind Waker-aktigt. Ja, just det. Vad är det här? Att gubbarna ser ganska... Här står nästan en Sigma-sladd. Nu sätter vi oss vid datorn här. Det enda jag vet är ju att... Så jag spelade några minuter igår bara för att känna lite på det. Nu ska vi se här. It says here that you have peeling experience. Peeling experience. Really? That's it? Det känns som du... Har du spelat Sola Jetman? Nej, jag har inte gjort det faktiskt. Det känns lite som den fysiken där. Man kör en raket liksom. For now, I'll be your supervisor. Call me Boris. Boris? Drone piloting takes years to master. I can give you 5 minutes in the simulator. Och simulatorn körde jag faktiskt igår, så den kan vi hoppa över... Vi kommer nog, jag kan förklara spelet när vi hoppar igång här sen. Då kör vi start mission. Yes. Får man välja svårighetsgrad eller? Ja, vi fick göra det i början och jag körde på det lättaste. Ja, du kör i. Det fanns typ 5 olika svårighetsgrader. Och det låter som äkta modemuppringning här också. Nu ska vi se. Vi ska liksom pussla ihop saker här med ett rymdskepp. Nu får vi se hur mycket jag suger på det här spelet. Ska vi se. Höj gärna ljudet på spelet en aning. Det är lite Borderlands över det hela tycker jag, tycker Nisse Hulten. Ja, faktiskt. But let's start with something small to test your skills. Vi kan höja spelet något, ja. Man kan då liksom så här putta dem antingen så här. Ja, precis. Monotaka, det var det jag påminner om Gregory Horror Show på gubbarnas huvud. Precis, det var exakt den referensen jag tänkte också. Och hej förresten. Och koltrasten har vi med oss också.
Har ni pysslat med någon game jam innan detta spel, eller körde ni pang på med detta när ni tog upp kontakten igen och drar koltrasten där till Andreas? Det vore ju spännande att veta. Har du redan klarat en bana då? Ja. Snyggt. Perfect. Paulen, var det klockan 20.00 med start på lördag? Yes, 20.00 drar vi igång poststreamen på lördag. Stämmer bra det. Njet. Jag måste ju säga det också, det var ju potatisskalning i början här. Jag måste säga att jag är nog en av Sveriges bästa potatisskalare. Ja, du säger ju det. Ja, och jag får någon får gärna utmana dig i potatisskalning. Jag låter dig gärna tro det, för du får gärna skala potatis. Vi hade ju världens diskussion på jobbet om vem som var den bästa potatisskalaren. Så till slut hade vi en tävling, vem som var den bästa. Och vem tror du vann? Ja, jo, jag vann ju. Finns det potatisskalar SM-tävlingar? Ja, får väl du starta en. Ja, jag har skalat så mycket potatis hos mamma när jag var liten, så jag har världens flow. Det värsta jag vet är att se folk som skalar från sig. Ja, nej, men det tar ju så långt. Man måste ju skala till sig. Man äter ju med skalen på. Precis, vi skalar ju. Vi skalar ju bara potatis som vi gör mos. Jag var nöjd idag. Annars skalar vi ju aldrig potatis. Jag tänkte faktiskt skala potatisen idag för barnens skull. Men då sa han, jag vill ha skal på. Jag bara, yes. De bryr sig ju inte. Jag hoppas att han får en liten snabb blick på spelet där. Du ska skala på det gamla viset med kniv. Det blir skalet och de alltid nyttiga sitter, är det inte så? Eller jo, men det säger så. So stay out of their way. Tycker jag ändå Hiro borde ha tekniken, han som var kock, men jag tror inte du och Hiro har tävlat. Nej, det har vi inte. Space Force is changing the world today. Jag utmanar dig gärna på potatisskalning, speciellt med tanke på hur smidig du var här i spelet, skriver Gröt Grusson. Oh, and by the way, be gentle with the cosmonauts. Jag ska se det där blåa då. Man kan dra sakerna med gravitation. Ah. Så jag ska få det liksom att pussas ihop. Det här pusselelementet. Ah. Sen har du röda, ska till det röda. Men, ja. Jag får lite så här tankar på Wheatley när jag ser den där. Har inte vi vår lilla Wheatley här? Jag känner att det här spelet nästan ligger. Du lyssnar ju på mig nu. Jo, var är vår Wheatley? Han ligger nog under alla kuddar där borta. Ja. Potatisskalar tävling i nästa stream. Här. En portal. Påminner ju lite grann då. Ja, väldigt lik faktiskt. Hur tycker Andreas Saga att jag klarar mig så länge då? Ska vi se här. Det är mycket potatis i spelet, Dave. Ja, bra. Men är inte det också lite från portal när man har den här potatisen? Jo, det är med portal. Eller hur, när man sätter de här connectar på de här sladdarna och allt. Så man ser lite flört mot andra spel, märker jag. Mm. You know what, Peeler? You're not an amazing pilot, but you are quiet. Man kan maila in sin påsksetting under streamen så man kan säga, men vet du vad, Monotacke, vi får istället skapa en hashtag på Instagram. Ja, just det. Där ni kan lägga ut bilder och hashtagga med GG påskstream eller någonting. Det hade vi ju på 10 års... Ja, det hade vi ju på 10-årsjubileum. Vi hade också lite på julstreamen att man fick hashtagga med vad man gjorde. Ja, men precis, Paulen. Du skrev det sen nu också där. Spelet startade som ett game jam för att finansiera ett annat projekt, men växte sig till huvudprojekt gånger 10. Ja, det här, alltså, gör ett spel. Det är liksom... Jag lyssnar på Ecken för Bövelen. Ja, potatisskalartävling, fast vi hyvlar bort hår från Daves ben istället. Ja, det har inte växt ut någonting fortfarande. Det är helt sjukt. Jag är faktiskt lite ledsen. Och här är potatis på ryska. Jag kan inte ens uttala det. Kaptoreska. Check out the metal case. Vart har vi det? Paulen, hur många är det som har jobbat? Är ni som har jobbat med spelet, undrar Paulen. Det finns fler referenser till Portal. Men jag hörde även den här rösten när vi kollade på trailern. Det finns ju en ashärlig trailer ni kan kolla på till det här spelet. Som också är lite det här vad säger, GLaDOS heter de här. GLaDOS. Här kan man få massa medaljer och sätta upp sin medaljtavla. Det är lite kul. Lite som Machines. Kolla på era gamla videos igår när ni har spelrebustävlingen. Det borde ni köra igen. Ja, men det var ju en som... Var ju Spelenia som hade sett... Ja, som vi la ut på Instagram. Ja. Dax för GameX. Only until the real drone pilot arrives to maybe 3 more missions. Nu ska vi se, vi kör på. Men jag gillar verkligen det här... Vet du det? You'll like this next mission, potato dealer. Det här pusseltänket.
Än så länge är det ganska lätt då, såklart. Ja. Ja, men Monotalk, det är klart du får mejla till oss på gamergranet@gmail.com på påskafton, så får ju vi visa din bild här i kameran helt enkelt, eftersom du tar Instagram. Det löser vi. Det är bara roligt att se hur ni har det där hemma i stugorna. Det är i huvudsak en person som har gjort allt med hjälp av inhyrda 3D-artister och så vidare. Sen står jag för musik. Varför heter alltid någon ryss Boris i alla spel/filmer? Har du inte någon benhårsförsäkring? Har du kan. Men det är verkligen så här, man känner att fysiken är liksom rättvis. Jaha, den trailern är inte officiell än, men vore fett om ni ville smygköra den. Ah. Lyckades du få... Ja, jag ska se om vi kan lyckas med. Ja, vi ska se, Andreas, om vi lyckas få. Det var mest tekniken. Jag tänkte att inte ljudet att funka tyvärr på. Ah. Det här. Jag vill ha svårare. Jag är nästan som att jag har kört hard på en gång. Ja, det var säger jag nu. Jag är lite så här kaxigt. Precis. Ah, well, we suffered a few losses. But the important thing... PS5 eller Xbox release, undrar Jakob Novik. Andreas, är det något som kommer? Vi ska säga att vi har ju faktiskt fått en kod också till spelet. Ja, så precis. Sen ska lotta ut. Ska vi ta den typ Andreas, kanske? Andreas har varit så vänlig. Vi ska kolla lite med... Halv nio kan vi ta lotta ut koden, tycker jag. Koltrasten, när har du tid att lotta hjälpa oss med en utlottning? Eller har du möjlighet till det? Har vi möjlighet till det idag? Att köra en sån utlottning? Vad sa du, förlåt? Köra en utlottning alla koltrasten. Just den har vi nog inte möjlighet. Nej. Men vi kan nog göra någon sån här typisk chatt. Ska vi köra en scroll? Det är om koltrasten hoppar in här magiskt i streamen. Eller att han sitter och lurkar just nu. Ja, men han är ju med. Han är med? Ja. Ja, men då vill jag jättegärna ha hjälp. Förlåt. Jag var men vi får se. Koltrasten, är du där? Koltrasten. Vi får se om han svarar. Det tror jag tog lite svårare. Ja, men det, se till när koltrasten är redo sen så. Pavlen tycker att det påminner lite om den grafik som användes i det gamla Jönssonligan-spelen som kom i slutet av 90-talet. Aha. Ja. Det är konsolexklusivt till Switch i 6 månader, tror jag. Sen lär det dyka upp på fler ställen, men inte officiellt utannonserat ännu. Ja, okej. Okay. Förutom, fast nu har det ju officiellt utannonserat. Ja. Eken, du får tillstånd att säga att din make är seg. Ja, men jag är alltid seg, tänkte jag. Jag har inte spelat Jönssonligan. Nej, den var lite otippad. Okay, man, jag ska spela Jönssonligan-spelet, Oid. Nej, det har jag inte gjort. Jag visste inte att det fanns. Nej. Vad kostar detta spel? Oj, det får Andreas svara på. Vet Andreas vad det kostar? Vi har ju fått det här av Andreas, så därför har vi inte lagt ner och betalat för det. Det är 138 riksdaler. Det är så billigt alltså. New recruits will arrive soon. High command wishes to accelerate production. Mot varandra. But officer Egarova, we don't have enough. Du kanske får gå med den här med. Remember the proverb. Without effort, one cannot pull a fish from a pot. Dave ser gubben Boström. Och gud, ser jag gubbar. Finish the habitat, ship comrades. Ser jag gubbar. Over and out. Det finns 2 stycken speljakten på mjöner. Mjönsligen på djupet. Eller vänta nu, Andreas sa. Måste jag vara försiktig med bitarna? Jag har ju bara marschat på dem liksom. Mm. Nu kommer det mer bitar. Oj. Ja, just det, det är mindre än 10 kronor per slut. Just det. Det stämmer ju bra. Är det bara att jag tar den här då? Nej. Ska vi se. Var ska den här sitta då? Får jag välja det själv då? Andreas, ska man vara rädd om bitarna eller... Finns det på PS4 eller Xbox, undrar Golle? Ja, men precis, vi pratade ju precis om det. Och ingenting som är släppt just nu. Just nu är det 6 månaders i alla fall konsolexklusiv till Switch. Så får vi se sen om det kommer till någonting. Är det en Switch-kod vi lottar ut eller till Steam? Är det Switch? Switch-kod är det, tror jag i alla fall. Nu ska vi se här. Det är bra, det är bra att vara försiktig och dutta med styrspaken, ja, men, säger Andreas. Får jag minusavdrag om jag liksom... Eller behöver jag inte vara rädd om bitarna? Ha det bra, Grötgruson. Kul att du var med en liten stund ikväll i alla fall. Nu börjar jag känna att jag inte ska vara så kaxig längre, för nu börjar det faktiskt bli lite svårt. Mm. Grafiken påminner om Nintendo 64, eller är det ölen här?
kommer det ju massa bitar. Oj. Slurp, sa det. Det blir sådana där gnister ibland. Det där tänker de jag kanske har misslyckats då. Oj. Men det var skön styrning alltså. Svårt att förmedla den, men... det känns lite så här Sola Jetman. Oh. Där. Vad tycker du om den här skillsen? Det är så bra ut. Jag kollar inte just nu. Är jag någon kosmonaut eller? Nej, men kosmokrats. Hjälp. Vi mäter det där uppe då. Är det någon... Oj, nej! Hur gör man då? Det där kan ju inte varit bra. Nej. Losing orbit. Ja. Nu börjar de ju åka iväg. Ja, nu börjar stressen. Time is running out. Mr... Oh, this was so easy. Vad händer med de bitarna som åkte ihop? Denna banan kan du tuta och köra. Bitarna behöver du inte vara rädd om, men det kan finnas solar panels som kan gå sönder. Men gud, alla bitarna håller på att försvinna från honom. Bruno såg Spel och sånt vlogg precis. Kul att vi som förbokat SNES i Sverige får en bonus, en SNES-nyckelring. Oh. Snyggt, snyggt. Kul. Oj, nu börjar det här ju brinna upp ju. Golle skriver också att det liknar Solar Jetman. Det var det du också sa, va? Det, jag får nog göra om den här banan. Det är många som vill lämna jorden. Det ser inte så bra ut här, va? Nej. Hur många har kvar? Okej, jag har klarat 6 recruits. Kom igen. Glömde att säga, man kan inte göra om banor. Är det sant? Nej! Då skulle jag koncentrera mig lite från början. Det var en himla tur att han satt och började is i alla fall. Det var ju typ. Men det är ganska skönt det där. Jag gillar spelet att man inte kan faktiskt backa. Kör. Save as many as you can, Peeler. I'm going to make a call. Nu har jag i alla fall tagit 9. Ja, nu kommer det, eller vad är det där för något som kommer? Jag vet inte om det är mer bitar. Åh nej, nu var det slut. Om vi hade varit med från början hade det kanske kunnat gått. Åh jäklar. Oj, nu håller det på. Det påverkar istället handlingen, säger Andreas. Som sagt, tyvärr har jag inte känt att jag har varit 100% med i handlingen eftersom jag har... Det är svårt att man streamar. Ja. Intressant att det bara flyter på oavsett hur det går i ett pusselspel. Coolt. Jag gillar ju faktiskt. Vet du det? Kolla, Weekly Potato. Vad heter det? Vad heter det? Först kolla vad det heter. Katrin. Ja. Är ju också så att det är pussel och story. Jag gillar det där upplägget, precis som det här. Week, det var alltså bana 4 vi var klara. Snarare mer likt Warhead, som ni minns det. Inget jag känner till. Nu ska vi se, vi kör uppdrag direkt här. Nice ljudbild i spelet, tycker jag, från stan. Ja, men det håller jag med. De har fått bra atmosfär så. Better if you let me do the talking, Peeler. Nu ska jag försöka vara koncentrerad här nu, Remli. Jag kände direkt att man bara började bli stressad, vet. Då ville man bara så här, slänga på bitarna. Comrades! This is Commandant Komarov speaking. What an honor, Commandant. I requested the command ship to be built 2 weeks ago. Oh, yes, Commandant. We are all but finished. Om du fortsätter så här får du nog the bad ending, Dave. Nej. Ja, stämningsfulla ljud. Känns som att man är i rymden. Har spelet Gyro Touch eller sånt till Switch? Eller är det Classic Only? Och det får jag inte göra, det får också Andreas. Det får Andreas svara på. The gulash just hit the fan. Finish the command ship at all. Nu ser jag de där solpanelen, ja. What gulash? Sår undrar till Andreas, kändes det konstigt, kanske besviken att detta spel växte och inte blev ett bakgrundsspel? Du nämnde att det var ett annat spel som ni ville lyfta fram. Är detta ett debutspel? Och nej, det kommer den här solpanelen gå sönder. Ja, det är bra, Spacemaker, att du utbildar oss här i ryska, så vi utökar våra kunskaper i det. Det gick ju ganska okej. Det gick ju snabbt. Looks like someone finally pushed the do not push button.
Perfekt fick du på result. This is the end of the world. Vart är man? Oj, vad potatis. Wow. Potatis. Jag var faktiskt, var det någon som vill utmana mig på potatisskalartävling eller? Comrades. The capitalist. Jag ska ha en potatisskalartävling live i Postkulturen. Vem? And in nuclear war. Nej, lady. Jordens måne ligger längre ut än rymdstationen. Ljudeffekterna är bland annat en hantel som slår mot en kastrull, pitchat ner 12 tonsteg bland med nedpitchade skridskor på isknäppljud. Verkligen nu? Är det kärnvapenkrig på jorden? Jag vill ha så här skön, dyster stämning i sig. Nu hör ju inte du musiken än, men... Nej, jag hör lite, lite. Jag kan köra en skala löktävling, säger så. Oh! Gustav Olin, potatisskalartävling i streamen. Låter kul. Det är bara jag som tycker det. Exakt, Gustav. Sår, svarar Andreas här. Nej, jag tycker ännu bättre om detta spelet. Aha. You're intercepting a strange signal. Mayday! Mayday! This is the Consortium Research Unit. Själva huvudtemat som rullar här tycker jag är jättemysigt och skönt. Thank goodness! We found someone! Du, Redhead och... Our ship is breaking apart. We need help. My name is Henrietta, engineer. Employee number 43. I knew it! Jag gillar de här Windows-fönstren också. Oh! You're with the Reds. Please don't mind us. We're just fine. Hur har spelet sålt till Switch, Andreas? Eftersom det släpptes här förra veckan. Jag tror Josef Fares en spel i Takes Two skulle passa er två i smaken att lira tillsammans. Det ska väl vara trevligt. Jag har inte hört så mycket om det. Nej, så faktiskt. Jag har sett många som ska spela eller håller på att spela som det släppte, jag inte. Till nästa spel får ni ha nedpitchade ljud i Daves skala potatis. Dave, vilken version av Everdrive har du? Vänta, vad ska vi göra nu? Nu hänger inte jag med här riktigt. A kidnapped scientist. You okay, Henrietta? Yes, I'm fine, Werner. Vad ska jag göra? Det är någonting markerat runt den där orange där uppe. Ser du en ruta runt där? Välj rätt podd först. You know we can hear you, right? Oj. Jag vet inte vad jag ska göra. Werner is just talking about the latest stock market backup. Eller ska jag sätta ihop den där först eller vad? Nu kan du välja om du vill rädda assistenten också. Just leave us here, please. Hjälp, vad ska jag göra? Oj, jag menar, hon går ju så skötsiga sönder. Nu får du en viktig fråga, vilken sorts potatisskal du kör du undrar? En vanlig classic. Classic, classic. Lite rostig den också, va? Ja. Mm. Jätte nice. Vad gör jag för fel? Eller ska jag vara in här kanske? Vet inte hur spelet sålt än på Switch. Okej, Andreas. Andreas, vad ska jag göra? Där hade, okej, det var röt där inne, okej. Det gick inte snabbt. Aj. Kom igen, kom igen. Så. Nej, hur lång tid är jag kvar? Uff. Jag ser ingen mätare just nu. Ingen mer aktiv. Du är rätt. Det tog bara ett tag innan jag fattade att jag skulle ha sönder den för att komma åt den. Story takes a turn. Jag vet inte vilket val jag gjorde riktigt. Nej! Oj, rädda inte den röriga. Fail! Det var det jag ville. Är detta en digital utgåva? Finns det fysisk utgåva? Det är bara digital, va, Andreas? Move it. Nu kommer han som är rädda. Werner von Blah. I knew I recognized the world's most famous nuclear physicist. What are you doing so far from the capitalist fleet, I wonder? Skön hörlursfrisyr han har till vänster. We always learn where the dog is buried. Ja, det är lite Leia säkert. Ja, precis. The dog is just fine. I, however, have discovered coordinates for a... Nu kan du inte få cyborg potato ending. Aj. Det är bara digitalt än så länge.
It's rather useful to know. Är det fler som ser fram emot när Davors sämsta slutet i spelet? Han med glasögon ser ut som Dave. What the fuck? Lite gråhårig där också. Very well. But I'll need a supercomputer. A brilliant mind like yours should have no trouble building one. Men det måste vara en verklig känsla, Andreas, att få göra ett spel. Oj, nu kom förfärs med. Att få göra ett spel och sen att det är släppt. Tänk när jag får uppleva det, Emily, när jag får göra mitt spel. Ja, Andreas har ju tid. Ja, nu har han ju tid för att göra nytt spel. Vadå? Andreas team. Ja, precis. De får höra oss köra, liksom. Kapitalist, scientist. Plus en. Ja, det är en väldigt härlig känsla. Drone pilot is system maintenance, aka. Men vad sa du? Hade ni inte fått någon försäljningssiffror än? Det måste också vara nice om man får en Valheim-succé som liksom bara... Ja, bara... Go bananas. Oj, oj, det var ju något annat plötsligt där. Goal is simple. Fit as many subsystems into the memory bank as possible. Hjälp. Jag antar att jag gör rätt. Nej. Jag ska säga att just pusselspel är ju typ något jag anser mig själv vara ganska dålig på. Mm. Fast det har gått bra hittills. Han med glasögonen är Werner von Blau och han blev precis beordrad att bygga en superdator. Tryck på gäspknappen, Ecken! Det är David som vill prata den. Vi ser, vad vill du ha nu då? Vi får välja vad vi vill ha. Faster drone, supercharged drone. Ja, vi kör nu lite faster faktiskt. Mm. Så kan vi hålla på och läsa lite tidningar och sånt här. Play a game. Mm-hmm. Airbox. Eller Airbox. Spännande. Jag gillar det här att det är så här välvd 8-bit. Mm-hmm. Lite tjock tv-skärm också. Snygg t-shirt, ey. Bra film som 4K. Oh, ja, den borde jag fast kan köpa som... Fast det här är okej, det här är tutorial, den har vi gjort redan. Monotaco undrar, hur långt är spelet ungefär? Får Andreas svara på. Det beror så vi kanske på hur duktig man är, men... Okej, vi ska klara det. 3-5 timmar långt är det. Ja, det är lagom ändå. Och sen kan man spela om det för att få olika slut då. Undrar om man kan spela Tetris där på skärmen. Hade varit ett fint påskägg i rysk anda. Ja, ah, gör det väl det här nu då. Där. Det stämmer ni? Nej, kör du. Det kör du? Kör du. Kör du. Men med högt replay value eftersom det aldrig blir samma. Ja, exakt, precis, Andreas. Nej, det verkar inte som Dave kommer klara den här streamen. Men vi tänker, vi kör väl en stund här så... Precis, jag vet, tanken är att ni ska få spela om ni som köper det sen. Exakt. Jag är sugen på om man får någon form av achievement om man... Men här ser du verkligen hur det funkar med dragmekanismen här. Smack. Koltrasten får jag säga till här också sen. Ja, jag tror att han har varit med sen vi har frågat efter honom. Tetris finns, ja. Men du måste köpa det för dina matkuponger. Ja, finns Tetris med i spelet? Fanns det där? Vad sa du? Nej, missade. Kom igen. Åh, nej. Så. Borde det vara den där uppe då? Det här tycker jag ändå är lite så här kul duttigt det här. Ah. Där då.
över den här. Det är nice när man kan sladda till dem lite. Nej, det gick inte så bra. Ah. Kom igen. Men vi har ett bra spel. Den här streamen är ju det här. Och sen nästa spel streamar ju påsken. Ja. Sen har jag nog ett bra spel som skulle passa oss faktiskt. Du har det? Är det något mer retro då kanske? Ja, men det är att du ska klara Super Metroid. Jaha, du tänker det. Vad tror ni i chatten? Har inte det varit kul? Ja, om får mig som coach som kan spelet in utan till. Och du har ju faktiskt aldrig varvat Super Metroid, Emily. Så du menar att jag ska orka spela? Så du kommer få spela och jag sköta chatten och sköta coachandet. Ja, jag skulle nog behöva ladda lite mer för ja, det. Men vad tror ni? Jag får lite hype i chatten här kanske. Nu klarar vi spelet där. Ja, vi har bara, ja, vi har bara ett. Okej, man kan få fler spel. Ja, ah, du kan köpa fler. Snyggt. Vad blir påskspelet? Vi sa det förut, Monotaco. Det blir ju... Bucky O'Hare blir det. Bucky O'Hare. Det var det påskigaste vi kunde... Bucky O'Hare kan vi också kalla det för. Så blir det lite påskigt. Vad är det här pratar? Jaha. Vodka. Vi kan köpa saker här nu. Kalender. Är det ett spel då eller? Titta. Köpte vi ett spel. Då får man också kanske då välja lite vad man... Kan man... Jag antar att man inte kan köpa allt på samma genomspelning. Nu köpte vi lite mat här då. Gasmask har vi på oss också. Undrar man äter den i en gasmask. Men nu får vi testa det andra spelet. Blockt, det här blir kul. Blockt är lika med Tetris. Jaha, det fick vi det alltså. Om du uppgraderar superdatorn så kommer hon ge dig ett spel hon har gjort, men egentligen hjälper du henne hacka säkerhetssystemet och hon blir allsmäktig. Min favoritstorybransch. Men... Nu ska vi se, jag kan bara köra med spaken. Hjälp, vilka roliga... Nej! Är det för att jag råkar trycka neråt, eller? Super Metroid, det låter bekant. Är det bra? Nej! Jag tror inte det blir bra när Dave ska sköta chatten. Oj. Vänta, det snurrar inte alls. Är det för att... Det är väl säkert någon konstig version. Ja, det är säkert. Nu ska vi se. Betyder att äcken också ska växa benen? Nej. God kväll, Anders Strömstedt. Tjenare. Men gud, så fort jag råkar toucha neråt... Vad bra det går då. Jag har inte fått en enda line. Ja, men tycker du bitarna ser normala ut, eller? Ja. Oh, nej. Nej. Oh, fy. Alltså, jag är så van att köra med styrkors också. Jag vet inte, en jäkla line vill jag ha. Nej. Åh, mycket bra. Det var kul att det var så variant, att det inte var vanliga Tetris. Vi kör en till här. Det var faktiskt kul. Du får nästan testa det här också, Emily, tror jag. Mm. Man måste ju helt tänka om hur man ska tänka Tetris. Alltså? Ja, men du... Det ser ju väldigt likt ut. Ja, men det är så lätt att du sabbar där du... Är du med jag menar? Du kan liksom inte... Din hjärna brukar förutse hur de... Ja, och det här, jag kan inte lägga någonting här vid sidan, för då jag kommer inte åt till sidan. Nej. Men gud. Nu ska vi se. Så. Så. Där, ja. Jag behöver någonting... Där, ja. Jag vill ha någonting ner i det där hålet. Så, ja. Finns det ens några långa bitar? Frågan är om du gör det, David. Nej! Nej! Ja, men... På ett forum var det två som tävlade järnet. Tror rekordet var 9 line. Oj! Nej, det var... Det är något svårare om man säger så. Ja, det är... Du måste få testa. Det här var sjukt mycket svårare än man kunde tro. Du kör med spaken vänster och höger. Så fort du trycker neråt så åker du biten ner direkt. Mm, och sen snurrar du med A. Och det verkar som det är random hur den roterar. Man kan inte köra med styrkorset. Nej. Eller då? Jag testade 5 gånger, det gick inte gott.
Ja, det börjar bra. Man måste inte ha så jävla bråttom. Nej. Åh jävlar, just det. Det var ju det där att det går ner direkt. Ja, men gud, så, aha, så då, nu måste jag vänta. Jag kan inte trycka... Nej. Men du har inte så bråttom. Nej, jag har inte bråttom. Du har väldigt bra start där nere. Jag ska få en rad så jag är lite bättre än dig, tänkte jag. Det var länge svårt. Tetris. Snyggt. Champion. Och det var extra Game Boy U när du fick Tetris, eller Line. Och få en Tetris på det här, då man får skicklig. Fyra lights. Man får mer tänka, alltså verkligen tänka horisontellt. Jag vet. Nu får du ju double line om du lägger till vänster. Ja, men hur skulle den ligga då? En, topp, och sen nu. Det här går ju bra. Mm. Jag måste försöka ta det i tajskor sen. Nej, jag kom ner med knappen. Ja, jag vet. Helskotta i farstun. Syn. Den här får vi bara sätta hit. Denna tidsvariant går i linje med resten av spelet. Vi är i rymden. Allt är ryskt och skumt. Ja, får bara slänga den här giraffen. Spacemaker säger, wow, första gången Ecken spelar på månader. Bra Dave, Ecken tar över, säger han. Puyo Puyo är Tetris på japanska. Aha, okej. Okay. Nu ska vi se. Här rackar ni. Men nu kommer jag ju bygga super in med här, för det går inte att få ner någonting klumpigt här. Tre lines redan. Blir ett världsrekord, säger Monotaku 9. Nej. Precis, vad är det? Jag vet! Lugn nu! Jag har till spinat på också. Jag vet. Åh, herregud. Nu känner jag att jag har varit stressad här. Ja, men du... Har du rimligt? Nej! Ja, men det läggs ju ner så jävla... Men det är ju grymt bra. Fyra första försöket är jättebra. Men så svårt var det inte. Jo. Får vi se, får du slå mig då? Ja, det ska jag fast kan jag. Fyra lines. Ja, men det kan du lägga tätt, precis. Så ja. Den där är ju asnice att lägga, ja, typ. Det vart en liten hål. Var det så du tänkte? Ecken, ägde du på detta, eller hur? Snyggt. Nej, nu känns som du har fått det här att man ska ta det lugnt. Det känns som du härmar mig här. Åh, titta, här var det Tony, hallojsan, smålurka via mobilen. Du har jobbat kvällsskiktet. Hoppas allt är väl med er och chatten. Tjenare, Tony. Tjenare. Tjenare. Du har redan två rader ju. Ja, men du har faktiskt rätt. Lugnt är the way to go. Det är ett väldigt mysigt och härligt musik i spelet. Jag älskar pusselspel. Dock är gubbarna läskiga, tycker jag. Safer en linje där. Nej. Det var ju bara för du såg hur jag gjorde. Nu tog du min stratt rakt av här. Hjälp, det går inte att rotera över sidan. De här är den ju sämst. Den där är ju inte snäll alltså, för den passar ju ingenstans. Bort med den, tänkte jag säga. Ja, det är nog ganska smart att dumpa skiten. Där ja, snyggt. Jag ska se, då vill vi ha... Men det finns ju typ ingen som går ner så här två liksom lines. Aj, det har varit inget bra. Det finns ju ingen som är två ner, förstår du vad jag menar? Alltså två stycken block som går ner som en L-bit hade varit perfekt. Då hade det varit för lätt, tror jag. Den där vill vi ha ner här, va? Nu ska du ha ner den där. Ooh. Och den där vill du ha ner där också. Nej, men varför lade du yes, inte nu tog jag ditt highscore. Du kan få en försök sen om du vill. Nej, det är nog bra sen då. Jag vet inte hur spännande det är att kolla på våra... Det var väldigt kul ändå. Ja. Den här är ju helt mucko. Mucko? Nej. Nej. Nu tappar jag det, känner jag. Men det är ju det. Lägger man någon bit så där, då är det svårt att hämta hem det liksom. Och nu när Dave har köpt Tetris för alla matkupongerna finns det risken att han får cannibalism ending. Nej. Spännande. Ja, men jag tog i alla fall dig. Sega försökte sig på ett Tetris-liknande spel Columns. Puyo Pop blev Dr. Robotniks Moonbeam Machine i väst. Men det var roligt, roligt tillägg det här. Mucko, det nya Roycet. Mucko. Mucko. Hey there. Tjenare, här spelar vi Tetris. Ja, rysk Tetris. God day. My name is Werner von Blau. Werner von Blau. The new recruit here in the science department.
among the blueprints from my previous Where are the plans to this recharge unit? To activate it, you must first connect to a power source. Det krävs rysk rymdetris gasmask för att äcken ska spela. Tetris har svårt att stå emot. Ja, det var lätt det. Once active, you just need to get your drone within reach of the recharger. Nu har det lite level up här, tror jag. Ni borde ha en high school lista i Dave Cave när after folk kommer förbi post-pandemi. And ready for further use. Fick vi något svar på Metroid att du skulle spela igenom det, eller var det... Nej, det var ingen som brydde sig. Nej, det var ingen som tyckte. Alla kommenterade att nej, det var ingen lust att se. Så det blir ingen Metroid, tyvärr. Men, nej, det var ju synd då. Kolprasten, vad hände med han då? Nej, han är ute och går med hunden. Ja, han det eller? Nej, jag vet inte. Guten Tag. Nej, det är inte tysk. Jag måste ha Guten Tag. Jaha, gjorde han det? Men, det kanske är tysk. This is a closed channel. Jag tänkte vi kanske får skriva till kodpratet snart. Your radio encryptions could be hacked by a 5-year-old. Men får vi ju köra vår klassiska scroll... Anyway, I wanted to ask the drone finger. Pilot to try the new recharger instead. Det går ju det med. I need some raw field data. Nej, nu dödar vi en enkelt här. Vänta nu, vad är det Dave har i hörluren egentligen? Är det speljudet? Ja. Det är det. Sa inte den där Werner Guten Tag som de trodde. Jo, men jag har speljudet. Han har spelat ut. Den där människan är ju... Vad bra spelat. Det känns ju inte bra att jag dödar en människa alldeles nu. Du dödar väl inte? Jo, bara... jag klämde han ju. Han var ju ut som ja. Blöd. Ja, den nu fattar jag. Jag kommer inte till. Oh, det var han knockad. Nej, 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 nej. Det känns som den här dragkraften inte funkar för vissa grejer. Jag klagar på spelskaparna. Så äcken får inte höra. Nej, precis Frank. Men problemet är att om vi har på spelljudet ut så kommer det störa. Det blir väl någon typ av rundgång eller någonting. Sen har vi inte fixat. Jag ska väl egentligen också ha ett par hörlurar. Ja, jag kan fixa det. Det är något vi måste fixa hörlurar till dig egentligen. Ja. Musiken som spelas nu är magisk, säger Gustav Molin. Oh. Är det då? Den är mysig. Den är avslappnande. Jag hör lite grann, hör jag. Du har på tv-ljudet lite grann, hör jag då. Mm, lite, lite. Ja. Så jag hör 3% i alla fall. Nu är det rysk television. Ja. Har ni några ryska rötter, Andreas Hag? Eller varför var det så ryskt? Vad är den ryska? Nej, David. Ja, har vi fått med oss kodtratten? Nej, så vi får väl köra en liten egen här, för nu är vi klockan här nio. Ja. Ja. Pause the game. Nu ska vi se, jag ska bara se om vi kan göra det. Ska... Introduce the competition. Jag måste bara leka lite med tekniken först. Tjena, Vickan. Välkommen. Hoppas allt är bra med dig. Husfriden kanske blir lite ansträngd när det kommer att, fram att äcken är bättre på Metroid. Men skulle vara kul att se dig spela. Så där kan vi göra. Ska vi köra den klassiska, den här sen nämligen, eller? Ja. Och sen där min mus stannar. Men då gör vi så här. Är alla beredda för tävling? Jag vill bara säga att ni får säga så här go, att vi, ni är redo för tävling. Ja. Så vi känner lite, lite hype, ja. Om man säger så. Hype. Då ska vi se om de är med här. Go, säger Spacemaker. Kör. Woohoo, säger Dasse där. Härligt. Mm. Jag är redo som aldrig förr, säger Gröt Gruson. Gröt Gruson, är du tillbaka? Var det inte du som gick precis? Du bara hörde tävling. Du bara, I'm in it to win it. Alltid, säger Henrik. Go hype. Monetaco måste hämta öl. Hurra, säger det kanske. Jaha, vad ska man skriva då, David?
Ni får hjälpa mig om volymen varit för hög här på den musik. Vad ska man skriva? Jag tänkte så här att alla som vill vara med och tävla och få ett gratis kod på Cosmonaut. Cosmonaut. Cosmokrats. Till Switch. Till Switch. Så kan man då skriva Cosmokrats med stora bokstäver, versaler, caps lock on. Oj. Man får ha lite utropstecken, lite smiles och lite emotes. Hur stavas det ens då? Cosmokrats, som det låter. Med K först, Cosmokrats. Cosmokrats. Alla som skriver Cosmokrats med stora versaler har chans att vinna. Nu börjar de komma här nu. Polen är först köra. Ut. Kör! Ni har någon minut på er här. Och skriva. Vi ser... Oj, nu kommer en donation mitt uppe i allt här också. 11-årsjubileum måste ju firas från Andreas Chavo. Tack, tack så Andreas. Mycket. Tack så mycket. Tack. Schysst. Nu jäklar, det in jävlar vad det rullar kosmokratser. Icken rats. Eller icken rats med det. Skriver Facebook. Akira är med där också. Härligt. Mm. Och jäklar, det rullar in här. Mm. Är inte med, har ingen Switch i golle. Nej, det var ädelt av det. Annars kan man alltid ge bort spel till kompisar också. Mm. Mm. Så du får ju vara med om du vill. Ja. Och man får bara skriva en gång, kanske vi ska säga också. Ja, en gång får ni bara skriva. Ja. Yes. Spacemaker har fotografiskt minne, så han ser direkt om det är någon som skriver två gånger. Japp. Hur startade gaminggrannar? Gustav Olli. Nej, Gustav. Perfekt kommentar mitt upp i en tävling här nu. Och där har vi fått lite Saturnus och lite rymdgubbar också. Snitt. Det var bra faktiskt. Mm. Det är lite pluspoäng där faktiskt. Mm. Maria Jansson har inte heller någon Switch här. Nej. Ska vi se. Men det rullar på lite till. Vill du, ja, vänta, vi kör en liten stund till. Och vi får tacka Andreas Sag här i chatten. Ja, tusen tack för både att vi har fått möjligheten att spela det här och någon av er där ute får möjligheten att spela det här. Och som sagt, det finns ju att köpa på Switch för 138 kronor då. Mm. Så för er som inte vinner så... Ja, just det. Om man vill köpa arkadspel, hur gör man då, Ecken? Jo, då kan man surfa in på Arcade Dreams. Kan man göra. Ja. Och där finns det ju arkadspel, flipperspel och lite annat göttigt. Och anger ni koden gaminggrannar så får ni 5% rabatt på hela ordervärdet. Och vi får 5% i kickback rakt in i streamen. Mm. Och detta gäller på allt förutom flipperspel. Så in och botanisera lite där och shoppa loss. Mm. Men ska vi köra lite? Det känns som nu har folk kosmokrattat loss här. Kosmokrattat loss, ja. Ska vi göra så att jag... Bara liksom så här. Se, muspekaren syns där också, ja, precis. Jag säger snart klar och färdig att gå. Ja. Och efter det så får du säga stopp. Och ska bara... Där kommer Emelie Jespen. Måndags Jespen. Men, vet du det? Jag scrollar och den musen är den vinner. Ja. Det som är närmast att skriva. Men sätt muspekaren på bilderna istället, tycker jag. Här. Precis, så ser vi verkligen vilken bil. Du får inte tjurkolla här eller? Nej. Jag sätter den i mitten där. Du får se till när du ska köra. Ja. Jag ser klar för att gå, så får nu scrollar jag för följt här. Ja. Så får du säga stopp när du känner att du har feeling. När har du feeling? La, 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 la. När har du feeling? Nu börjar jag få lite feeling. Nu börjar få feeling. Nu kan det hända snart här. Oj, nu börjar bli nära. Vad ska jag säga när jag ska stanna? Ja, säg stopp bara. Stopp! Kent Engström! Engström! Det var nära till Gustav Molin och Lonian, men nära skjuter ingen hare, eller vad säger man? Kent Engström, vet du vad? Du kan mejla oss på gaminggrannar@gmail.com så ska vi mejla dig en kod. Vi gör igen till Kent. Tack till alla som var med och tävla! Grattis Kent, precis, du sa det ja, precis. Mejla oss så får du koden på mig. Om du går ner David så ser vi om Kent har svarat här. Ja just det, Kent måste svara här också. Ska vi se, så vi han är en sån här bot som har... Tack så jättemycket, skriver Kent Engström. Ja, tack själv. Kul. Snyggt. Oj. Yes.
Bergatroll har vi med oss också, ser här. Härligt med måndagskväll och stream förresten. Var tvungen att se Leksand ta tredje plats i tabellen innan jag hoppar över till er. Oh, härligt streamkväll. Nej, men kul Kent. Som sagt, maila oss bara så fixar vi en kod. Det är inom sinom tid här helt enkelt. Mm. Lurkar mycket men är här ofta, haha. Ja, det lönar sig att kommentera ibland helt enkelt. Mm-mm. Kul. Tre från mig, vad tusan, nära säger Tobelito. Oh. Ja men grymt, det är alltså Cosmocrats till Switch, 138 kronor sa ni? Yes. Vad ska jag säga då? Nej då! jag får bli trött nu. Ja men tänkte, vi kan avsluta och spela lite annat här i slutet. Men för det här vill jag nu njuta av resten här, ja, känner jag. Ja, jag känner också det. Få hela upplevelsen med bra ljud och allting liksom. Jag tror det här är ett spel man sitter och mysspelar för sig själv liksom. Ja. Men superbra musik du har gjort också här, Andreas, som har gjort musiken till spelet som är i chatten här. Kul! Då är frågan, men då har vi 25 minuter kvar. Ja. Vad spelar vi till Switch då? Är ju frågan. Oj, hamnade där. Det är den stora frågan. Mm. Vad vill ni ha, tänkte jag säga. Andreas skickar länk till soundtracket där också. Ska vi testa lite? Jag har faktiskt inte testat Bowser's Fury till... Just det. Vickan, hallå, kanske har missat. Blir det en påskspecial? Jajamän, Vickan. Lördag, påskafton, kör vi med start klockan 20.00. Chans att vinna massa goda priser. Vi spelar Bucky och Hare och vi ringer upp spelsamlare vi tidigare har besökt. It will be great. Det kommer bli awesome. Awesome. Så då får ni vara med. Ha det bra, Kira. Kul att du var med oss ikväll. Det finns bra utbildningar. Kör Cathedral. Cathedral? Har jag ens det? Tänkte jag säga. Jag vet inte. Det är bra spel som har kommit till nästa ändå. Alltså. Officer of the Ninja till. Det där är också riktigt bra. Crystallis rollspel till NES. Har du en önskemål här? Eller? Nej. Du kan fråga dem i chatten istället. Ja, har ni en önskemål? Chatten. Alltså kolla Kidikarus på den där bilden. Du. Han ser helt crazy ut. Oj, hjälp, vad händer med ögonen? Jag vet inte. Helt knarkish. Zelda till Switch. Har ni kört Cuphead? Nej, det har vi inte. Nej, jag har inte gjort det faktiskt. Jag är koldrasten då, säger Spacemaker. Cuphead är grymt. Ja, det verkar riktigt nice. Jag vet, när de visade det på E3 vart jag helt kär, verkligen. Sen har det liksom inte blivit att jag spelat det. Hades finns ju också. Hades. Ja, det här var det jag menade med Cartrill, ja, precis. Det har jag inte hunnit spela så mycket. Det skulle vi också kanske göra egentligen. Ska vi sitta. Men Switchen är ju jäkligt nice, alltså. Det är typ den och Xboxen jag spelar på nu för tiden. Oh, finns det något nytt att spela här, ska vi se. Oj. Vad är det här för något? Det där får jag nog testa. Det har jag faktiskt aldrig spelat. Psycho Dream. Och titta vad mycket NES-spel det fanns där. Jag gillar att spela sånt jag inte har spelat. Så jag testar det här Doomsday Warrior om det är okej för det. Det såg faktiskt intressant. Jäklar vad den här introskärmen börjar scrolla långsamt. Oj. Långt borta. Där kommer. Doomsday Warrior. Är det fighting kanske eller? Och nej, är det fighting-spel? Då är det inte så jävla kul kanske. Oj, kolla här vilka fina karaktärer. Oh! Vad heter den? Amon eller vad stod det? Daisy! Amon. Amon. Slash. Det var inte surigt idag, det är rekord. Vi kör Amon då, det var ju coolt namn. Psycho Dream var ett spel som har endast släppts i Japan som äntligen får en... Ja, det får vi få testa sen, Psycho Dreams. Andreas Dock, hallå chatten, streamen, tjenare Andreas, välkommen. Tjena dockan. Nu ska jag se vad det här är. Vad heter det nu? Vad heter det förresten? Dave, lirar du Bravely Default 2? Jag börjar på det, men jag hade inte riktigt dron och gud vad segt det här spelet var sedan.
Hjälp. Okej, det finns en blockknapp antagligen som jag inte gör där. Men... det går inte att hoppa med uppåt. Jaha, det finns en hoppknapp. Nu ska vi se. Det här var ingen höjdare kan jag säga. Det är ovanligt att ett fighterspel har en hoppknapp faktiskt när det är så här. Gud. Jag kan förstå varför jag inte har spelat det här. Hittar inte en enda specialare eller? Nej, det här var ingen hit, Emily. Nej. Du kollar ju inte ens. Nej. Jag måste ta igen lite. Jag kommer från jobbet 6:00. Ja, du har faktiskt börjat på nytt jobb idag, Emily, får vi säga. Ja, det är ju ja, men det första, haft ett år, men... första officiella dagen. Mm. Det där spelet var inte kul. Så vi är hemma 6:00 idag, så var bara käka med barnen och sen streamen. Så har man lite att ta igen här. Hur quittar man spel? Där. Det här ser ju helt otroligt ut. Nästa som Smash Bros. Igen, kan du inte sjunga Hyrule's nationalsången? Hyrule, mitt kära fosterland och visdomens kraft, den skjuter oss mot ont och kanon. Vi står tillsammans. Hyrule, hyrule, där kom det. Hyrule, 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 hyrule. Ja, snyggt. Nu är det här, vad heter det? Vi skulle ha fortsatt med det ryska rymdspelet. Ja, men vi sa det, Monotank, att vi vill nog fortsätta njuta av det lite på egen hand, liksom. Oj, det här såg ju Psycho Dreams. Ja, men tack så mycket, Andreas Dock. Tack. Påminner om Clay Fighter. Vad sämre skulle jag säga. Oj, där gjorde du något. Är det något, om man springer och håller in R-knappen, det är ganska ovanligt i ett spel. Är det någon som har spelat Psycho Dreams förut? Vad händer något, Emily? Oj! Dock, här har frugan till en kopp kaffe och verkar trött. Jag dricker ju inte kaffe, det är det som är problemet. Vill du på säga? Emily är trött, det kan jag faktiskt säga. Jag känner henne så jag vet att hon är trött. Ja. Oh. Ni vet ju själva första dagen på ett nytt jobb, liksom. Men det här var väl kanske inte heller världens hit. Det går bra nu, David. Ja, men vi som sagt, vi har ju lovat att till... Nu är det ju påskstream med Bakuhörna. Men vad tusan kaffe, du får lära dig. Jag försökte senast när jag bakade sån här kärleksmum så har man ju lite kaffe i glasyren och tänkte jag, nu kommer jag säkert tycka det är gott. Nej, det tyckte jag inte. Nej, jag vet inte hur jag ska kunna tvinga mig att dricka kaffe. Jag kan inte säga att kaffe är äckligt, men... Nej, jag tycker inte det är gott. Ingenting som jag har en intresse av att dricka. Nej. De första 100 kopparna är bäska och svåra, sen släpper det. Ja, men jag verkar ju klara mig ändå. Ja, men det känns som där, de som såhär blir pigga av kaffe, det verkar som att de är minst lika trötta av att inte dricka kaffe. Ja. Så det känns som såhär, vet du det, en ond cirkel att ens börja. Ja. Nah, men det har ju hälsa. Förutom första gången när man kanske fick den där i... Kicken. Mm. Oj, skulle vi ner där? Ja, vi får se om man blir någon kaffedrickare någon dag. Ja, de säger att det kan ju komma när man minst anar det. Nej, det kanske inte var så kul det här, va? Oj. Vad är kul det? Oj, jäklar. Nej. Det där var inte kul, Emily. Nej. The Ignition. Så kaffedrickare kan jag erkänna att det är en drog. Ja. Jag gillar inte kaffe, men jag gillar godis med kaffesmak, typ kolor och sånt. Nej. Va? Varför har man kaffe i chokladbollar också, är en fråga. Ja, men det är ju för att det ska bli lite djupare smak. Det kan jag ändå köpa. Ja, okay. Men det är en mat jag ser inte i liksom, det är 5 kilo socker det är på smör. Det är ett konstigt spel, va?
Nej, det verkar drygt. Hade vi något mer här? Och Picross, Emily. Det är kul. Har ni hört om vilken bonusförmån man får när man förhandsbokar boken Super Nintendo Sverige? Ja, det var ju någon tidigare som nämnde att man får en nyckelring med en SNES-kontroll, förstod jag det som. Mm. Jag äter det där kaffepralinerna i Aladdin-asken först, för det smakar sämst. Nej, fy, jag äter inte en kaffepralina. Nej. Kaffe Martini, snälla, säger Vickan. Nej, nej, nej. Lira ishockey med studsande puck. Vi tar lite det här. Det var länge sedan jag spelade. Varför får du lite nostalgic feeling? Oh. Dave, när tror du nya Switch kommer? Det ryktas ju om att den kommer till till höstvintern här då. Mm. Om den nu kommer, det vet vi ju inte än. Men ryktena säger ju det. Men jag kommer ju lätt skaffa. Torbjörn, blev tvungen att gå till tvättstugan alldeles nyss. Har missat 25 minuters livesändning. Då missar du utlottningen. Missar du utlottningen av Cosmograts? Alltså, vad har jag missat? Varför spelas inte Cosmograts? Det har vi precis stängt av här för en kvart sedan. Just för att vi ville fortsätta spela lugn och ro. Ja, sen är det tråkigt att spoila allting. För ja, er, så det är självklart teaser. Ska ni ju köpa spelet, helt enkelt. Det här spelet spelar jag och farsan sjukt mycket. En kaffekopp på morgonen, sen är det bra. Det här är ju som Super Nintendo-grafik, den är som snyggast. Aha. Vi ser om vi kan få ett försök att klara första banan här, det borde ju faktiskt imponera. Är du på det här igen? Ja, men det här är faktiskt originalet till Super Nintendo. Ja. Man har ju så här panikkänsla efter du spelar redan. Ja, det var inte ett snällt spel. Nej. Snacka om omöjligt spel. Galet svårt. Oh, nej. Jag har klarat ut nya Ghost and Goblins-spelet i Wii Sweden. Har du, Dave? Nej, jag har inte spelat mer sen livestreamen faktiskt. Nej. Men nya Switchen, vad jag fattade som, så är det ändå bara 720p, va? Ja, det läste jag väl några rykte om, va? Golle, 5-6 koppar kaffe, sen kan man inte sova på hela dagen. Undrar vad som skulle hända om jag skulle dricka en kopp, tänkte jag säga. Ja. Eller några koppar, eller flera koppar, då hade det nu varit... Nej, här är det tedrickare, säger Spacemaker. Vi dricker inte te heller, alltså jag kan ju dricka te. Ja, men te kan man ta, men det är bara man typ... Men det är mer vinter om man mer fryser. Mer artighetsgrej än att man gör det. Exakt. Frågan är om vi kanske valde svårighetsgraden ändå, då brukar inte jag spela. Oh. Nej, men du är så trött, stackare. Slår du? Jag slår dina hörlurar. De har ju vägen. Nej, så börjar jag förstå bara. Jag hade ju bästa val. Stor plats. Ny Switch borde väl bli 4K på tvn? Ja, men 4K borde man ju få till, tycker man. Vilken diet kör du, Dave? Ja, det är ju stenåldersdieten, tänkte jag säga. Vet du det? Alltså, nu har jag slarvat några veckor, men idag är jag... Paleokost, eller vad heter det? Ja, men typ inga kolhydrater, inga socker och... Ingen laktos. Ingen laktos. Men nu har jag faktiskt larvat några veckor här nu. Av ren frustration för min knä inte har blivit bättre. Men nu är jag taggad igen, Emily. Mm. Så nu ska jag få leva med att jag håller på att äta annan kost än vad du gör. Ja, en gäsp till och det är rekord. Akta hörlurarna. Oj. Får vänta tills nästa lottning framöver och se, skriver Torbjörn. Jajamän, redan på lördag har du chansen att vinna fina priser. I vår påskstream. Ska se hur funkar det här. Just. Det här spelet är... Här var cool effekt. Kolla när vågen kommer här. The wave. Oh nej. Oop. Va?
Nej, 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 nej. Ja, det hade vi gärna haft på Kosmokrats till exempel. Vadå för något? Ja, men bättre liksom. Bättre? Eller switchen. Att det blir bättre. 4K-grej. Enligt rykten ska nya switchen kunna ta Dreamcast-skivor. Va? Dave, när ska du vara med i tv igen? Ja, det var ett tag sedan nu faktiskt. Kanske det borde dags att vara med lite tv snart. Mm. Oh. Men du är ju på tv hela tiden. Jag hörde ju någon senaste helgen att du var med igen. På Bytt i Bytt. De måste köra många reruns på det här. Det är till den 56:e gången som du har varit med nu. Jag blir stoppat på jobb här av någon som frågar, var inte du med i Bytt i Bytt? Ja. Wow. Vilka läskiga gjort. Så. Ja, Mono Taco. Eken läser Dreamcast skämt seriöst. Jag skojar bara med alla rykten. Ja, men det är ju inte 1 april idag. Ja, just det 1 april. Är det där på torsdag? Nej, det är på... Ja, det är väl det, va? Hade det varit 1 april så hade jag... Härligt med en dam att få... Nej. Jäklar. Oj, det var en... på håret. Nej, gud, David. Ja, det är första bossen här. Sen kör vi lite av här. Är det kört för ikväll? Det här borde inte vara något konstigt för att ta den här. Rackarn. Gamla damen. Där tittar hon efter. Fler får bli betalande medlemmar så att Ecken kan quit her day job och anlita en nanny och sova längre på morgnarna. Det har varit något. Är ni grannar på riktigt / nybesökare? Vi är ju gaminggrannar, jag och Ecken här, och så är det Hyr också. Och ja. Vi var grannar när vi började. Ja. Sen vart vi så osams här. Det vart en grannfejd. Nej, men jag och Dave är ju gifta, Hiro är min bror. Mm. Och Hiro är min bästa kompis. Ja. Så att, och sen har vi flyttat genom åren och ja. Haft oss så vi inte är grannar längre. Nej, vi bor kvar i samma stad, men inte precis två våningar över, eller liksom under och slash över varandra. Precis, precis. Så det var en vi sa, det igår fyllde vi 11 år som YouTube-kanal. Så att, välkommen Ville Vallo. You're 11 years too late. Du har 11 år att backtracka. Typ är det 1000 videos eller någonting. Ja. Nej, det vet jag inte hur många det är. Va? Är ni inte granna längre? Börja med kaffe så blir du pigg. Hur länge har ni varit gifta? Snart ett år. Ja, ganska exakt. 9 maj. Ja, just det. 9 maj var det. Det hade jag koll på. Alltså, vi har ju varit tillsammans i 16 år. Ja, vi tog ett tag innan vi insåg att vi skulle gifta oss bara. Yes. UFO har vi med oss nu också. Kul! Om ni har olika rum så kan ni bli grannar igen. UFO, vad härligt! Hur länge brukar ni hålla på med en stream i snitt? Till 9 brukar vi säga att vi kör. Mm. Ofta kan det bli till 9:30. Det beror på hur fast inne vi är i spelet. Idag vart vi klara med Cosmo. Så ja, att, precis. Mm. 2 Frövibor i chatten. Hej David! Ja, men tjena! Frövi. Tjena. Eller han kanske menar UFO kanske menar de. Hej David. Så kan det vara varit, ja. Mm. Just det. Den David. Det är lite mer kändare David än dig. Ja, det är det ju. Det är, UFO är alltså, har ju kanalen Dual D Gaming. Ja, ja. Precis. Med Minecraft. Fan då, UFO, du skulle ju komma hit och besöka oss. För nu är det corona så kanske vi får ta den när skiten är över, tänkte jag säga. Yes. Och då var det skitkul om du kommer hit. Yes, mätaren gick sönder. 5 minuter kvar, sedan kan du få gå och lägga dig. Tack. Där har vi Spacemaker. Yes, all the way. Yes, rekord. Woo! Det måste ju något typ av rekorder som David slog. David slog i mitt Tetris-rekord, så att jag är tvungen att... Ja, men idag har du var riktigt bra på Jespa idag, Emily. Ja, men jag är trött idag. Ja, men det får man vara. Ja. Nu är det mer här, ska vi se. Kenta! Oj, jäklar! Du har 38 kronor. Nej, men... Tack för vinst och glad påsk. Du betalade Kenta för spelet ändå här. Du får mejla Kenta. Tack så mycket, Kenta. Ja, jag har redan fått mejl från Kenta. Ja, det har jag fixat. Jajamensan. Tack så mycket, Kenta. Tack så mycket, Kenta. Gud vad snäll du. Snyggt. Mm. Ja, FXM, har du jag själv vet, ensam? Jag vet, jag tänker ofta på det. Egentligen är det bara att åka iväg. Men jag är rädd för bussar nu för tiden. Absolut, ja, jag förstår. No rush, vi tar det när det blir lite lättsammare i samhället helt enkelt. Så får vi göra. Ja, jäklar, har jag sagt det alltså? Ja, det säger du väl hela tiden.
Tack Kent Ekström, ha en fin kväll du också. Oh, UFO har kvar alla sina Gameboy-spel sin barndom, härligt. Mm. Kan du inte köra typ Tetris Attack i de versus mode? Ja, inte just nu, nej, men vi kan till, ta en annan, precis. Om ni tycker det är kul att kolla på. 64 är ju kul, då tänker jag på Pokémon Puzzle League faktiskt. Mm. Förutom lurarna, vad är det mest värdefulla du har i samlingen? Ja, men det är väl, och det är inte den tänd. Vi kan inte tända den i fläkt. Rimfrosten slänger in ett till bidrag till energidryck på streamen. När jag var på ICA här i helgen så spannade jag ju in Grebbestads påskmuss som ska inhandlas på lördag. I glasflaska. Det blir gött. Vad heter Hiros kanal där han streamar? Han finns ju på Twitch, Göran, och heter Grannen Hiro. Och han streamar ju 3 dagar i veckan. Så vill man se Hiro kan man se mycket göttigt av honom. Dasse, ni är så härliga att både se och höra på. Ja, men tack så mycket, Dasse. Tack. Är den extra god eller Grebbestads påskmust? Ja, jag kommer ju därifrån från Tonnen Cede som ligger precis bredvid Grebbestad. Ja, men energidryck... Man får stötta sig West Coast liksom. Energidryck så är det. Det får inte jag heller dricka för min diet ju. Vilka tider är det som gäller på lördagen, Gustav Melin? 20.00 till 23.00. UFO XM, jag älskar dina 90-talsshorts. De är korta, UFO. Men vi får ju lägga upp en självklart inlägg i veckan, både på Facebook och Instagram, där vi promotar lördagens stream. Dot Matrix-displayen går en minut fel. Ja, det kanske den gör. Det kanske den gör. Den brukar lagga med 58 står. Nej, den går en minut före just nu. Ja. Men den där Nintendo-skylten är jag ju sjukt nöjd med. Dave, du kan väl dricka sockerfri påskmust? Jag vet inte om de hade det på stenåldern. Det är nog ersättningsmedel där som, ja, inte, som kanske inte fanns på stenåldern, tror jag. Tror ni att det blir retrospelsmässan i år? Nej, Mr. Wisby. Nej, jag tror ärligt talat inte att det kommer bli. Det kommer bli. Det kanske blir svårt. Det kommer det inte att bli. Här är det bara Apotek Arnäs. Ja, det är gött. Den är bra också. En classic. Jag drack en sockerfri julmus i vintras. Den är riktigt god faktiskt. Ja. Mm. Vad är det för diet? Nej, men jag har ju information i knät. Fast nu vet jag inte. Jag pratar med min läkare idag. Men nu måste jag prata med dig sen. Ja. Jag vet ju inte om det är en inflammation eller vad det är. Men någonting fel är det med knät. Mm. Så att för att... Vet du det? Ja, men socker... För att främja inflammationen så ska jag inte äta kolhydrater och socker. Jag Nej, du ska inte främja inflammationen. Du ska främja läkningen. Ja, främja läkningen. Tack. Det är lite skillnad. Det är lite skillnad. Nej, men ju socker och sånt där, kolhydrater och så, sägs det ju att det är lite aspartam i knät, det bra, sig farmor på berget. Everdriven Day, vilken version har du? Oj, jag har ingen aning. Jag bara köper någon. Kan du ta av dina hörlurar så du hör mig lite bättre? Så. Jag kör på en jag köpte för 5-6 år sedan. Ja, natti natti Martin, kul att du var med. Det är inte någon nyare i alla fall, så kan vi säga. Nej. Ah, du får inte äta sötningsmedel heller alltså. Nej, det skulle jag ju inte få. Nej. David är redan för söt. Hoppas ditt knä blir bra. Ja, jag hoppas också. Det är bland det jag vill mest av allt. Ses och hörs på lördag. Tack för kväll. Tack själv, Vickan. Ha det bra. Tack, Vickan. Dave, mera socker och fett. Ja, men tror mig, när jag väl blir bra i knät. Oj, oj, oj. Ja. Då kommer vi Andreas Såg, tack för att vi fick vara med och visa Kosmokrats. Det var verkligen en stor ära. Tack själv, Andreas. Det var jättetrevligt att du också var med oss i chatten under hela kvällen. Mm. Det är så trevligt när man kan svara på frågor och verkligen kul när musik skriver man med. Och väldigt fin musik. Ja. Mm. Jag har inte hört någonting, men absolut. Vi får sitta och njuta av Kosmokrats, tycker jag. Jag tycker du kan spela spel. Alltså, det är ett MD-spel ändå. Ja, jag gillar ju pusselspel. Mm. Godnatt, Rimfrosten. Ha det bra, Kalle Nockos. Ja, ska vi ge oss? Ja, vi gör tack, det. Tack, vi säger återigen. Lördag 20.00. Vi ses på lördag. Tänk på ingen stream nästa måndag. Mm. Då tar vi lite påskledigt, jag och David. Vi kör lördag istället. Mm. Kommer bli grymt. Det kommer bli jättekul. Yes. Vi är hype. Och mycket fina priser har vi ju. Ja. Nästan för mycket vart det ju. Ja. Så, ja. Vi måste fast igen reka att koltrasten är med där också. Yes. Med utlottningsanordningen. Ja. Faktiskt. Annars så får vi köra scrollfinger. Ja, scrollfinger. Funkar det med? Mm. Funkar det med? Hörrni, ha det gott allihopa. Ha det bra allihopa. Peace out. Tack så mycket. Tack så mycket. Hejdå. Hejdå.